Vad gör du för något? Jajamän. Vi filmar något här. Jag ska nog fortsätta prata, antar jag. Jag vill att du ska prata. Han vill ju att jag skulle fortsätta prata. Hej Jakob. Hej Jakob. Ja. Hej Koffe. Hej. Hur är det med dig? Bra. Härligt. Här har vi Jonathan. Hej. Och här har vi Klara. Hur? Och där borta är Agnes. Hon står och mumsar i sig en massa tårta. Vi har riggat, eller hur? Ja, vi har. Vi har hållit på att rigga och repa. Och nu får jag ingen fokus här. Fokusera. Rigga och repa och lite så. Så nu... Oj, vad är det? Nu håller vi på och tar igen oss lite. Ja, om en timme så är det barnmöte. Är tårtan god? Vad smakar den? Smakade den? Hallon. Vanilj, grädde och sådär granen, vet inte vad det var. Hur är läget med er? Jo, nej, men vi tar... Vi ska spela på oss sådär. Vi är taggade. Ja, hur många tror ni kommer ungefär? 300. Jonathan, kändes det bra när Hanna sa förlåt till dig? Så, för det första hörde jag inte att det var till mig och så förlåt. För det andra vet jag inte varför de säger det så. Men det känns jättebra. Härligt. Något annat som är bra, det är ju barnmöte, eller hur? Det är bra. Ja. Men vad ska ni prata om idag? Vad ska det här filmen bli? Vad ska ni prata om idag? Jesus. Ja, om Jesus. Först blir det om Jesus och sina barn. Sen ska jag berätta om Jesus och den unge mannen. Jag har en nagel som är av. Har du gjort illa din nagel? Aj då. Men det känns ju verkligen, vi har koll på läget verkar det som. Bra. Härligt. Jag mår bra. Jag är trött. Men jag har ätit lite plommon nu. Och det är skitbra. Nu känns det som att vi filmar väldigt mycket. Men det är skolan. Känner du dig trygg och säker med oss som Jag ligger ute på väggen. Ja, hej då. Ska du säga hej då? Ja. Jag vet inte om du får... Säg... Jag är betydligt duktigare än att sova. Och jag tror att jag är ganska duktig på att berätta för barn. Det är du verkligen, måste jag säga. Det är du. Ja. Det är roligt också. Men nu...